Hej och välkomna till Holmgrens hörna, Travrondens nya program som kommer att sändas en gång i veckan med mig, Mattias Holmgren, och mina två inbjudna gäster. Den här veckan är det Niklas Andersson och Johan Bergman. Varmt välkomna till er. Tack så mycket. Trevligt att vara här i hörnan. Vi kommer att beröra tre punkter, aktuella ämnen i travvärlden, och ja, vi drar väl igång direkt helt enkelt. De senaste veckorna har ni kunnat läsa om hästskötardebatten i Travronden och så även i onsdagens nummer som ser ut så här. Johan Bergman har bland annat en krönika i ämnet, men det var du, Niklas, som inledde skrivandet med en ledarartikel för ett par veckor sedan. Du får berätta lite om dina tankar kring hästskötaryrket. Ja, men det är många hästskötare som har hört av sig till mig. Jag har hört talas om många hästskötare som har helt enkelt slutat på sitt jobb eller tycker att de blir väldigt mossigt behandlade, lite gammeldags. Man jobbar morgon, middag, kväll och man får knappt ett tack för det. Så då kände jag att det är ganska viktigt att lyfta upp det här, för det är en väldigt viktig kategori för hästarna och vårt trav. Johan, du tycker att det är lite för mycket negativa skriverier? Ja, inte hur man behandlar människor inom sporten, det har vi lyft tidigare, men däremot själva hästskötaryrket tycker jag att vi måste lyfta fram att det är ett bra jobb att börja med, komma in i, och även alla fördelar som det ger. Man träffar mycket bra människor, man får vara ute och resa. Det finns massor att lyfta fram som är positivt med att bli hästskötare. Vi får inte skrämma bort dem som har intresset. Vad tror ni om hästskötaryrket där ett par år framöver? Kommer det bli? Blir någon förändring på den här punkten efter? Ja, men jag tror det. Jag tror det finns lite en förändring på gång redan. Jag tror många tränare faktiskt tänker mer på det här och är lite mer fair i sin behandling. Men det gäller att komma bort ifrån att man klappar dem på huvudet och säger: lilla gumman, du jobbar väl ändå med något som är kul. Vi får inte vara där. Det gick bra när det var hobby, men nu är det ju ett yrke. Och då måste vi ta de här personerna på allvar och behandla dem värdigt. Och vara tacksamma och glada och trevliga med dem. Johan, du är ute på mycket banor, både som referent och hästägare och allt möjligt. Upplever du att det är så här, eller är det rätt? Något som är lite uppförstorat? Inte uppförstorat i den mån att det finns vissa tränare på banorna som inte beter sig. Och det är en gammal kultur, och under de sista 10 åren har det hänt väldigt mycket bra, och jag hoppas att den utvecklingen fortsätter. Mm. Vi kommer förmodligen få alla anledningar att fortsätta skriva om hästskötarna, men nu går vi vidare till nästa punkt. Denna vecka kommer vi att prata om årsdebutanter, och i helgen som gick så duellerade A Sweet Dance och Racing Brodde över Solvallas upplopp i Margaretas tidiga unge. Ser du, grabbar, var det här något som stack ut enligt er? Ja, jag tycker att det är två damer som håller bra klass, men de är ju väldigt långt efter min favorit i årskullen bland storna. A Sweet Dance är en riktig favorit för mig, och ja, båda var ju härliga att se, tycker jag. Det är vår nu. Till helgen på Jägersro så kommer både Cyberlane och Campo Bahia göra årsdebuter, och Campo Bahia är en häst som jag är väldigt svag för. Vad tycker ni om de här två hästarna? Två härliga hästar. Får jag välja bland dem så är jag lite mer svag för Cyberlane kanske, men jag tycker det är två jättefina hästar också naturligtvis. Campo Bahia har ju redan varit ute i provlopp och gått 12 vad jag fattar. Jag vet inte riktigt vad det skulle vara bra för, men det vådar ju stort i alla fall inför året. Årsdebuter som helhet då, är det någon häst som ni väntar lite extra på? Jag är ju allra mest sugen på 4-åringarna från i fjol, de som var riktigt bra. Who's Who naturligtvis, där vi vinner. Ännu mer kanske William ändå, som är lite bortglömd. Var oerhört bra som 3-åring. Fick inte till det riktigt i fjol, men jag hör ju på Timo Nurmus. Jag var där för några veckor sedan och besökte honom. Han tror ju i princip lika mycket på William som han gör på Ridley Express. Så att, den ser jag verkligen fram emot. Johan? Jag har ju min Konrads Rödluva som jag tycker är det värsta stoet som jag har sett sedan Hilda Sonett åtminstone, och Queen L. Jag tror att det här är det värsta ämnet som vi har sett i modern tid. Hon blir fruktansvärt spännande att se nästa vecka. Jag tror att hon kommer ut då. Olympiatravet avgörs om ett par veckor, och på lördag är det dags för den andra deltävlingen nere på Jägersro. 7 hästar är med i loppet. Vad tycker ni om fältet nere på Jägersro på lördag? Det är ett roligt litet fält tycker jag. Det är väl ingen, tror jag, blivande olympiatravsvinnare, men tycker det är en hel, jag tycker alla hästarna här är lite småintressanta. Ja, jag håller med där. Det är ju Riders Face och Racing Mange är lite, de kan ju mer än vad de har visat, och Angle of Attack har ju varit bra nere i Paris. Och Bergan i spets hade varit uppfriskande. Får se om han släpper till Cyberlane eller inte. Det blir lite Untersteiners mot Colginis här. Det är ju lite två lag med Day Unite In och Cyberlane å ena sidan och Rage Face och Dante Boko. Får vi se om Colginisarna väljer att sätta färg på det här loppet. De har ju lite knepiga utgångslägen. Den ena kommer bli över från start. Den andra är kanske inte riktigt i knallform. Så jag vet inte hur offensiva de är. Men Colginisarnas eventuella offensiv eller inte, det är ju det som avgör
hur det här loppet blir kört. Milligan School, Propulsion och Bahia Kesnott är just nu helt klara för att vara med. Ringo Starr Treb har de tackat nej med och Ridley Express, ja det är lite... Det är lite fram och tillbaka där, det är väl inte riktigt bestämt. Det låter som ett nej tolkar jag det, men de har inte sagt det riktigt. Vad tror ni om upplagan 2019? Blir den något extra eller blir det något halvdant? Eller vad tror ni? Det beror väl lite på Red Express om han dyker upp eller inte. Jag tycker i och för sig att Propulsion och den här Bahia Quest Not är hyggliga hästar. Det droppar väl in någon Milligan School, men det blir väl inget extra, det kan man inte tro. Jag tycker det låter nästan som läggmatch för Propulsion. Skulle bli väldigt förvånad om en annan häst dyker upp här och slår Propulsion i det här loppet. Så här såg det alltså ut förra året när Ringo Starr Treb vann väldigt enkelt, får man lov att säga. Det är lite synd att Ringo Starr inte är redo här nu då. Det är ju ändå, vi snackar om en häst som vann både Elitloppet och Olympiatravet förra året. Dessutom var med både i Prix d'Amérique och VM-loppet. Så det är en häst med oerhörda meriter, men tyvärr så verkar det inte vara klart där. Olympiatravet som sådant då? Det är, många tycker att det får lite för lite uppmärksamhet om man jämför med till exempel, ja, Elitloppet är ju störst såklart. Men borde Olympiatravet få ännu mer uppmärksamhet mot vad det får? Jag kan ju tycka att man kunde göra ännu mer kring Olympierna för att dra in dem i loppet också. Ja. Det ligger ju mycket i det. OS-tanken tycker jag inte man drar fullt ut längre. OS-ringarna är ju så mycket värda och det har man ju historiskt sett gjort en hel del av. Jag tycker det momentet bleknar bort lite mer och mer. Så visst är det så att Olympiatravet kanske hamnar i skuggan av... Jag tycker Åby gör ju mer av Åby Stora än vad man gör av Olympiatravet. Ligger Olympiatravet för nära Elitloppet rent av? Nej, det tror jag inte däremot. Jag tror att den här delen på året så är man ju väldigt sugen på den här typen av lopp. Så det tycker jag inte. Kanon, då har vi tagit oss igenom de tre punkterna för den här veckan och ska börja runda av och säga stort tack till mina två gäster här idag. Trevligt att få vara premiärgäst i en hörna. Jajamän. Det är inte dåligt. Det är du och Hyland och Helenius som är hörnor. Ja, du ser. På återseende också syns vi nästa vecka.